Bianca Ingrossos dyra semester, så mycket kostade boendet på lyxhotellen. Bianca Ingrosso har en vana att njuta för fullo av sina semestrar. Och även den här sommaren har profilen valt att ha en sommar i lyx. Så mycket kostade hennes hotellvistelser. Bianca Ingrosso, 29, har verkligen dragit ut det mesta av sin sommarsemester i år. Precis som vanligt har hon sökt sig till varmare breddgrader för att koppla av och njuta av livet. Resan började i Spanien, där Bianca först hälsade på sin pappa Emilio Ingrosso, 59, i Palma. Därefter fortsatte äventyret till Mallorca, där hon har bott på flera exklusiva hotell runt om på ön. Nu befinner hon sig på soliga Ibiza, där fest, sol och bad står på schemat. Bianca har inte bara omgett sig med vackra vyer, utan också med ett gäng vänner som gör semestern extra speciell. Trots att Bianca är hemlighetsfull kring de exakta detaljerna om sitt boende, är det uppenbart att hon lever ett liv i lyx och stil under sin semester. Så mycket kostade Biancas exklusiva hotellvistelser. Bianca Ingrossos lyxiga semester har bjudit på några riktigt exklusiva hotellupplevelser. Under sin tid på Mallorca har hon valt att bo på några av de mest eftertraktade hotellen. När Bianca och mamma Pernilla Wahlgren, 57, checkade in på Nobis Hotel Palma, var det en upplevelse som verkligen satte guldkant på semestern. Det billigaste rummet på detta lyxhotell ligger på cirka 6000 kronor per natt, men enligt bilderna Bianca har delat verkar det som att de valde en svit. Priserna för dessa sviter börjar på 10 000 kronor och kan stiga till hela 34 000 kronor per natt. Innan det lyxiga Nobis Hotel Palma bodde Bianca på Hotel de Mar Gran Melia i Illetas, strax utanför Palma. Samma hotell som hon även valde förra sommaren tillsammans med vännen och medarbetaren Saga Sundberg Frisk, 20. Hotellet är känt för sina förstklassiga faciliteter och höga prisklasser. Här börjar priserna på 10 000 kronor per natt.